Elias. Kan du förklara hur du tänker? Det kan inte kännas bra att börja gymnasiet med så här hög frånvaro. Hur mår du? Väldigt ont i huvudet bara. Din mentor berättade om ditt självporträtt. Alltså, det är inte färdigt än. Här ska det vara några fluffiga kattungar som har picknick med en igelkott. Jag vet vad som hände i vintras. Jag mår mycket bättre nu. Jag vill inte sabba allt igen. Jag ska skärpa mig. Jag gör det för din egen skull. Thank you.
Tänk, man har ju varit knappt. Den här uppe på dig. Vad är det? Är du ledsen? Du ska inte vara ledsen. Du är en så jävla fin tjej. Så jävla sexig. Kolla på Kevin. Han blir så sjukt kåt när han tittar på dig. Han är galen. Gumman. Erik gav dig en komplimang. Vad säger man då? Man säger tack. Tack, Erik. Kan du säga det? Titta på mig. Tja! Tja, Gustav. Hur är det? De skämtar bara. Hej, Ge. Hej då. Hej, Rebecka. Ses på träningen. Hej då. Varför kallar de dig Ge? Det vet bara hon. Hej kamrater! Ni kommer älska mig nu. Jag har förra veckans förhör. Jag tänkte dela ut. Peter. Selma. Minor. Bra jobbat. Tyvärr. Inte så bra. Du går ju bara hit för att gömma dig, eller hur? Var det du, eller? Va?
Nej. Vem har sagt att ni är så själv? Det är säkert jättedåligt. Lim. Eller skruvar. Det var ett skämt. Psykologer på skolan hela veckan. Ni kan få träffa henne nu om ni vill. Linnea, jag är så ledsen. Elias verkade vara en väldigt speciell person. Varför sa du inte det till polisen? Nej, jag fattar inte. Jag gör det på en skola. Det är ju så jävla självupptaget. Så det är sådana som jag som måste ställa upp. Det är så sorgligt. Vanessa? Hej, vad ska jag se? Jag och Evelina satt och pluggade ett jättestort prov nästa vecka. Jag glömde helt bort tiden. Hallå, det spelar ingen roll vad jag säger. Du bara utgår från att jag ljuger, eller? Men gud vad konstigt. Jag är helt säker på att jag hörde det. Vadå, ska du ignorera mig nu, eller? Jag mässade Evelinas mamma förut. Hon är inte där. Hon är inte där igår hem. Mamma! Ja, vad fan tror du att hon är? Hon hänger med den där lusesnubben. Mamma! Ska du låta honom säga sådär? Vi kanske borde lära känna honom. Bjuda hem honom eller något. Vad fan håller du på med?
Hon hade sett mig hela tiden. Hon sa, har du tagit någonting? Är det kokain du har på med? Öppna dörren! Öppna! Jag är helt säker på att det var ett självmord. Så var det bara svart. Helt becksvart. Och sen såg jag något. Långt borta. Något som lyste. Och plötsligt stod jag i skolan. Det var någon där. Vem då? Jag vet inte. Kanske var din drömkille. Känner du hur skummet festen var? Det var skönt. Men alltså, tror du att Jonte kan ha lagt något i spriten? Tror du att han skulle slösa på oss gratis? Vi har samlats här idag för att minnas Elias Malmgren. Det hans familj och vänner går igenom är obegripligt svårt. Det har drabbat oss alla. Ska vi lyssna till en dikt och hålla en tyst minut? Sen går vi ut och ser flaggan hissas på halvstång. Ida Holmström. Jag var kamratstödjare i högstadiet. Så att, jag vet ju att Elias hade det jobbigt då. Han var en jättefin kille och vi var många som försökte hjälpa honom. Och alla hans vänners vägnar så ville jag läsa den här dikten. Var inte rädd för mörkret. Till ljuset vilar där. Vi ser ju inga stjärnor. Där inte ett mörker är. I ljusa irisringen. Du bär en mörk pupill. Till mörkt är allt som ljuset med bävan längtar till. Linnea. Jag kommer verkligen ihåg när du var kamratstödjare i högstadiet. Linnea. Jag känner så himla tryggt här i dig. Som den där gången i åttan. När Erik Forslund ville klippa håret på Elias för att han tyckte han såg ut som en bög. Du var ju så himla hjälpsam då. De höll fast honom. Och du sprang hem till saxen från bildsalen. Sen klippte de honom till han började blöda. Kommer du ihåg det? Det kanske är svårt. Jag har ju någonting för varje dag. Thank you.
Hej Kevin. Jag kan inte. Ungdomar är det. Jag har inte redan på besök. Alltså? Det får upp med det när jag var med på en tjock. Jag fick ett samtal från Åke idag. Hans son tog ju ambulans. Det var förbaskat tråkigt det där. Känner du pojken? Vad är det här nu då? Det var en kille som tog livet av sig i skolan. Vem då? Elias Malmgren. Helena och Christers son. Prästen och kommunalpampen. Jo, jo. I de lugnaste vattnen. Vad gjorde han då? Ja, ungdomar tror de vet allt om lidande. De gör det inte så lätt idag. Nej, de förväntar sig att få allt serverat. De vet inte hur bra de har det. Ta det för givet. Och så vid minsta motgång så börjar de bära sig och kräkas upp allt de äter. Det ska gudarna veta att det inte är lätt att vara förälder. Ingen som tackar den för att man tar sitt ansvar. Det är inte mycket att göra. När din pappa lämnade oss alla kvar, då sa jag till mig. Mia, har du satt i huset? Mamma. Mia, vad är det? Jag tror jag tappade rösten. Du ska flyga dig till Thailand på vintrarna och slipper du vara här. Du kan bara ligga och sola hela dagarna medan jag jobbar. Har du varit i Thailand? Nej. Har du eller? Nej. Men jag ska. Vi ska. Lille. Mm. Kolla månen. Vad är den? Den är röd. Det är inte alls. Drivröd. Kom hit. Vad gör du? Thank you.
Är det ni som har gjort det här? Alla kom hit som typ radiostyrda robotar, eller hur? Det har hänt lite skumma saker. Det där är aulan. Det var jag som gjorde det. Jag tror jag blev osynlig igår. Okej, alltså jag fattar vad ni håller på med. Det är något sjukt jävla skämt som jag håller på att filma och tänker lägga på nätet. Men jag går inte på det. Jag går inte på det! Ursäkta. Alltså, hur fan kan ni göra så mot mig? Alla ni! Mot mig! Det är för fan mobbing! Berätta varför du läste dikten. Jag läste dikten för att lärarna skulle tro att jag bryr mig, men jag bryr mig inte. Elias borde bara skärpt sig och blivit normal så skulle ingen mobbat honom. Hans eget fel var lika bra att han hade livet av sig. Du är ingenting! Du knarkar ett sosfall! Ida! Du är ett jävla ätstörningsoffer! Jag fattar inte vad jag ser hos dig! Och du får mig den könsjukdomen bara titta på! Man måste faktiskt inte vara en totalt meningslös tönt för att man är bra i skolan. Du är bara... Ah! Ida! Ida!
det var inte jag. Men vem var det? Det var inte jag. Det var inte jag. Ida, du måste berätta. Vad var det som hände? Ingenting, det har inte hänt någonting, okej? Ida! Vad fan? Vad fan var det där? Magi. Det finns magi. Vi får inte berätta om det här för någon. Ingen risk. Vi inte bli inspärrad. Sorry. Jag är så jävla full. Jag följer henne hem. Vänta. Det var värt det, va? Vill Ville fortfarande bli pilot, eller? Ja. Vadå då? Han är mitt ex. Thank you.
Hej! Vet du, jag har tänkt på en sak. Vi borde piffa upp här hemma. Vad säger du om det? Ska vi åka och titta på nya tapeter i helgen? Och vi borde måla om taket också. Ja! Ja, vi gör det tillsammans. En sak jag kan komma på. Ja, men du vet. Det där som Ida sa om mig. Om ätstörningarna. Det är typ sant. Jag har aldrig sagt det här till någon förut. Men Gustav då? Ibland känns det som att han vet. Jag är bara så rädd att han inte ska orka vara med mig. Men tror du verkligen att han är så? Nej. Det var jag som är feg. Jag har varit omkring och är olyckligt kär. I vem då? En kille bara. Kan du inte bara prata med honom? Jag tror att det är bättre om jag slutar vara kär. Lycka till. Vi borde bli lite modigare. Både du och jag. Här ser vi alltså en växtcell. Och vad är då typiskt för en växtcell? Jo, det är flera saker. En av dem... Jag känner sig överväldigad att börja gymnasiet. Svårt att hantera allt det nya. Förstår du vad jag menar? Ja. Finns det något du vill prata med mig om? Jag vet inte. Jag tror inte det. Det finns här om du vill prata. Om precis vad som helst. Okej. Thank you.
Kämpa inte emot. Du är för svag. Förlåt mig. Särskilda bakterier i sitt matsmältningssystem som bildar enzymer som bryter ner cellulosan. Det är synd att vi människor inte kan göra det, för då skulle vi kunna leva på gräs. Och det skulle lösa en hel del av problemen här i världen. Jo, vad var det? Jo, växtceller. Här har vi. Gå bort från fönstret. Gå bort från fönstret. Vi kan bara lita på varandra. Inte på någon annan. Inte på dem ni älskar. Det kan vara vem som helst. Och sen det här. Skolan är en ondskans plats. Dölj era krafter. Tänk om någon såg Rebecka i aulan. Vadå med den som blev mördad? Hon hade ett möte med rektorn precis innan. Ja, det är Elias också. Vadå, så nu tror du att rektorn är en mördare? Men ni är ju helt sjuka i huvudet. Sluta! Vi måste samarbeta. Fattar ni inte vad det är som har hänt? Vi måste ta reda på mer om rektorn. Om det är någon som inte vill vara med, så säg det nu. Vi har samlats för att minnas Rebecka Molin. När en sån här tragedi drabbar oss är det viktigt att vi stöttar varandra. Nu har det hänt två gånger på kort tid. Chocken är stor för oss alla. Men vi är inte ensamma. Vi delar sorgen. Vi tänker på Rebecka tillsammans. Vi tänker på hennes familj och vänner. Hennes pojkvän. Hennes klasskamrater. Rebecka har lämnat ett tomrum efter sig. Men hon kommer alltid att finnas i våra hjärtan. Och alla de ljusa minnen som hon gav oss finns kvar. Tack. Nu går vi ut och ser flaggan hissas på halvstång. Klarar du det? Thank you.
Vänta på någon alarm. Om jag hade velat skada er hade jag kunnat göra det nu. Eller hur? Lägg ifrån er den där. Ursäkta, men kan jag gå nu? Nej. Det är nog bäst om vi sätter oss och pratar i lugn och ro. Som ni vet heter jag Adriana Lopez. Och jag är rektor på Engelsfors gymnasium. Jag är även häxa. Häxa? Ursäkta, men du säger inte mig några häxor. Häxor? Är det det vi är? Väldigt speciella häxor. Jag har letat efter det. Fast jag trodde inte ni var så många. Det finns en profetia om den utvalda. En 16-åring i Engelsfors som ska kallas. Föras till en skyddad plats under en blodröd måne som bara hon kan se. En utvald. Inte sju. Vi tror att Elias var en av er. Vi? Vilka är vi? Jag arbetar för rådet. Vi kontrollerar allt magiskt utövande i världen. Och nu vill ni kontrollera oss. Vår värld är inte den enda. På vissa platser är hinnan till andra världar tunnare. Engelsfors är en sån plats. Det finns en ondska som försöker ta sig in här. Demonerna. Demoner är varelser som kan färdas mellan olika världar. Deras mål är att förinta allt levande. Att ödelägga vår värld. Ni är de enda som kan stoppa dem. De kan inte ta sig in i vår värld på egen hand. De behöver en stark häxa som frivilligt hjälper dem. Demonernas välsignade. Var det demonernas välsignade som mördade Rebecca och Elias? Ja. Jag vill inte vara med. Byt ut mig. Du föddes som häxa. Du föddes som utvald. Magin har alltid funnits inom dig. Så är det för alla häxor. Förr eller senare vaknar magin.
Ni har exceptionellt stor potential och era krafter kommer bara att bli starkare. Men om ni ska kunna stoppa demonernas välsignade behöver ni kunskap, träning och ledning. Lägg ett hårstrå i kuvertet. Ange namn och vilka krafter ni har utvecklat. Vill du tillbaka till ett familjehem? Demonerna skulle inte välsigna vilken häxa som helst. Det måste vara någon som är extremt stark. Och demonernas magi, deras välsignelse, gör den här häxan ännu starkare. Ni måste vara vaksamma. Det kan vara precis vem som helst. En främling. Eller någon ni känner. Någon ni tror att ni känner. Någon som är skicklig på att dölja sina krafter. Någon som letar efter er, dag som natt. Ni måste vara försiktiga, för hotet finns där. Hela tiden. Överallt. Häxor i alla tider. Den kan svara på frågor om det förflutna och om framtiden. Den hjälper oss. Vägleder oss. Det krävs övning för att läsa den, så vi ska öva. Från och med nu får ni bara ägna er åt mönstrens bok. Och då får vi inte använda vår magi längre. En dag kanske du inte kan bli synlig längre. Magi är farligt. Precis som med allt annat måste man börja med grunderna. De sex elementen, eld, jord, luft, vatten, metall, trä. Varje häxa kan behärska ett av elementen. Och varje element har vissa krafter. Mitt element är eld. Det var Rebeckas också. Jag har fått era analyssvar. Ditt element är luft. Anna-Karin, jord. Det stämmer. Jord förknippas med ett starkt band till naturen. Och styrka. Både mentalt och fysiskt. Du har metall som element. Metallhäxor har ofta mediala krafter. Varför sitter vi här och lyssnar på någon jävla föreläsning? Varför letar inte vi efter personen som försöker mörda oss? Rådet letar. Aha. Hur då? Om vi är så jävla viktiga och ska rädda världen. Varför är bara du här? Vi garanterar er säkerhet. Men bara om ni inte gör någonting på egen hand. Då kan vi inte skydda er. Du har vatten som element. Och du har angett att du inte har utvecklat några krafter än. Ja. KREIS då? Han hade trä som element. Trähäxor kan ofta styra och forma organisk materia. Men nog tyvärr blir det något fel med ditt test. Kan du stanna kvar sen? Koncentrera er. Öppna era sinnen för vad boken vill visa er. Och rapportera allt ni ser till mig. Det här är min familjaris. Vi har ett band mellan oss. Jag kan se genom hans ögon. Men nog vi vet så oerhört lite om er utvalda. Och om era fiender. De enda fakta jag har hittat finns i profetian. Och där stod det att det skulle finnas en utvald.
Precis. Det är därför det är så viktigt att ni försöker läsa mönstrens bok. Den här kan du nog tycka är intressant. Hej då! Hej. Jag heter Gustav, jag var tillsammans med Rebecka. Jag vet. Sa hon någonting? Nej. Jag märkte ju att något var fel. Men jag frågade inte. Jag har alltid velat bli nagelskulptris. Men Ida sa att det var för trashigt. Du och Kevin är typ grannar, va? Ja. Jag och Julia tror att han är kär i dig. Han tittar på dig hela tiden när du inte ser. Vi måste gå hem nu. Ja, gud, vi måste ju gå nu. Har du problem med Erik Forslund? Inte direkt. Det finns ju andra mycket värre emot. Det här skolans antimobbningsarbete är ett jävla skämt. Förlåt. Jag sa jävla. En dålig lärare. Ja, verkligen. Jag har inte sagt tack för... efter Rebecka. Men det är självklart. Har du någon kompis du kan snacka med? Jag är vanlig och ensam. Och det lät ju inte alls patetiskt. Du är inte patetisk. Jag måste hem. Jag har jättemycket läxor. Men det vet ju du, för det var ju du som gav dem till oss. Hej då. Hej då. Vad är det? Jag kan inte sluta tänka på det.
Förlåt. Förlåt. Vad är magi? Magi är levande energi. En del av naturen. Den finns runt omkring oss. Den finns i alla människor. Men hos häxorna är starkare. Så stark att den måste ut. Vare sig vi vill eller inte. Det är vår uppgift att lära oss att kontrollera den. Balansera den. Eld och vatten. Luft och jord. Metall och trä. Den starkaste magin åstadkommer man genom att låta elementen flöda samman. Genom att arbeta i en cirkel. Tillsammans bildar ni en cirkel. Världens mest meningslösa bokcirkel. Ursäkta, men har du hört något om mitt test? Tyvärr. Efter julkan. Koncentrera er nu. Visa hur man gör. Läs något i boken. Vad som helst. Det här är ingen sagostund. Du kan inte. Det kan ingen i rådet. Men jag hoppas att vi ska kunna göra det så att ni kan få en massa information. Det är därför vi sitter här. Linnea. Rådet skiter i om vi blir mördade. Det är du också. Det är inte sant. Hon ljuger. Hon kan inte hjälpa oss. Fattar ni inte det? Du var så patetisk. Linnea. Hej, Ville. Så jag har träffat oss. Janneke. Vilken fin lägenhet ni har. Ett fina tapeter. Tack. Vad gott det ser ut. Det var nästan som har lagat. Tänker vi ska skåla för att ni äntligen får träffa Ville. Skål. Vad jobbar du med nu för tiden, Ville? Ursäkta? Så vad jobbar du med nu för tiden? Det är lite svårt att hitta oss här. Har inte du en massa för att vara med din polare, Jonte? Ville ska bli pilot. Jaha, vad kul. Har du velat bli länge? Ja. Eller, morsan har sagt att jag började snacka om det när jag var typ 3 eller någonting. Så. Pilot? Ja. Gick du gymnasiet? Nej. Det finns faktiskt komvux. Din mamma visste det Sirpa på ICA? Ja, precis. Hon sitter jämt i kassan där, känns det som. Det är ett tungt jobb. Ja, hon har haft en massa problem med nacken och så. Problem med nacken? Ja, problem med nacken. Ska du inte berätta vad farsan är också? Ja, jag träffar inte min farsa så ofta. Vad sa du? Jag träffar inte min farsa så ofta. Nej. Ja. Det är svårt när han sitter inne hela tiden. Kan inte du bara bete dig som en normal människa för en gångs skull? Snälla, du bråkar inte. Men hör inte vad han säger. Nej, men du behöver inte skrika. Nej, tycker han beter sig okej mot Ville? Du, jag är ledsen. Kanske jag är på väg. Bra. Nej, du borde gå! Dricker du för helvete? Mamma,
Snälla, säg något. Jag såg vad du ville. Vanessa, varför måste du ha så bråttom? Du är bara 16 år. Du blev fan gravid med mig när du var 16. Jag hörde att min farsa Efra var så jävla packad. Vad sa du? Ingenting. Och det där var så lågt. Mamma. Vet du vad, om du går nu behöver inte du komma tillbaka. Mamma. Jag menar det. En egen lägenhet. Okej. Imorgon, för då är det fullmåne. Vi ska ha ett serum. Va? När man den dricker serumet så försvinner väl signelsen. Det är typ som att kontakten med demonerna bryts. Och då däckar mördaren. Däckar? Vadå som dör? Jag vet inte. Men du måste göra ritualen. Okej. Okay. Men Ida kommer bara skvallra så hon får fan inte vara med. Är det okej? Jag har haft världens sjukaste kväll. Vi lämnar säkert vad jag är. Säkert. Vet du vad grejen med Ville är? Han är typ som en bild på en soluppgång. Först tycker man att den är jävligt fin. Sen fattar man att det händer liksom ingenting. Eller aldrig dag, eller natt, eller ny dag. Det är bara samma soluppgång. Hela jävla tiden. Cirkeln som binder. Mm.
cirkeln som ger kraft. Adriana. Försök igen. Nästa fullmåne. Om vi lever då. De är inte dina kompisar. De hatar dig. Alla hatar dig. De har låtsas för att de är rädda att bli nästa offer. Vet du, behåll Julia Felicia. Du vet att det inte är äkta. Du vet att du är precis lika värdelös som du var förut. Nu kan jag se rummet utan mig. Det är så för det inte funkar. Mönstrens bok sa det till mig. Lämna mig i fred, annars berättar jag allt för Adriana. Pratar bara med Ida nu.
Varför ville du be Elias om förlåtelse? Du sa förlåt när vi hittade honom. Vad fan har du med det att göra? Om det hände något innan han dog så kan det vara viktigt. Tror du det? Ja. Han hade slutat. Men så märkte jag att han hade tagit något. Droger? Ja. Droger. Varför började han igen? Han var rädd. Varför då? Varför var han rädd? Jag vet inte! Han ville inte berätta det för mig. Sen bråkade vi. Sista gången jag såg honom, då sa jag som man aldrig ska säga. Jag kunde aldrig säga förlåt. Är du nöjd nu? Eller har du några fler bra idéer? Jag kanske ska fråga Diana. Du tror att du är så jävla mycket bättre än oss. Att du kan bestämma över oss. Det var du som sa att Ida inte fick få med på ritualen. Det var därför det inte funkar. Men det spelar ingen roll att det inte funkar. För vi har för fan ingen att använda det där jävla serumet på. Om inte du lockar fram världen förstås för att du är så jävla uppenbar. Lägg av nu. Vi är så jävla körda. Du kan inte göra så här. Det räcker inte. Jag fattar att du vill hämnas, men det är inte okej. Jag vill inte hämnas.
Vi har känt varandra hela livet. Han är kär i mig. Nej. Det är han inte. Dra åt helvete. I skolan. Jag vet. Jag skäms. Du är så snäll. Jag älskar dig. Mama.
Jag förstår. Tack. Mördaren måste vara en jordtäxa. Som Anna-Karin. Men dörren stängdes av sig själv. Det kan inte en jordtäxa göra. Men Rebecka kunde det. Mördaren tar våra krafter. Jag förstår inte varför det slutade. Jag såg svart rök. Vad menar du? Vad sa de? Ni skiter verkligen i oss. Du har inget element. Alla människor tillhör något av elementen. Även de som inte är häxor. Men vi har testat dig 2 gånger och du har inget element. Linnea hade rätt. Rådet bryr sig bara om vad som står i mönstrens bok. De tror inte på demoner eller att ni ska rädda världen. Och om de misstänker att de inte kan kontrollera er. Ni måste vara försiktiga. Håll ihop. Om vem det är. Du är den enda som kan läsa mönstrets bok. Shit. Hon vet vem det är. Ida! Ida! Du är kär i honom.
inte har sagt något. Jag är inte alls kär i G. Ni fattar ingenting, jag har något helt fel med honom. Men tänk om det är sant. Mördaren tog över min nog. Tänk om han tog över Gustav också och fick honom att döda Rebecka. Varför skulle han göra det? För att Rebecka litade på Gustav. Och om någon skulle råka se något. Precis. Är du också kär i honom eller? Hur kan du vara så säker på att det var han? Jag hade rätt om rådet, eller hur? Jag kan få honom att tala sanning. Så vet jag om han är skyldig. Det är för farligt. Jag är ingen van. Jag får honom att berätta. Och om det är han så får jag honom att dricka serumet också. Vi kan vara hemma hos mig om du vill. Typ halv åtta. Okej. Okay. Vi ses vi kväll. Hejdå. Hejdå. Rebecka sa en grej till mig. Okej. Att jag måste vara modigare. När vi pratade i biblioteket så kändes det... Jag måste bara få veta. Om du inte hade varit min lärare... Tyst. Jag vill inte. Lyssna bara på mig. Okej? Okej? Jag är ledsen för vad jag gjorde mot dig. Det var de som ville att jag skulle göra det. Men jag kunde inte. Men de har ändrat sig nu. De har lovat att du ska få leva. Säg bara vilka de andra är. Thank you.
strategiskt. Utan det har ni ingen chans att klara er på universitetsnivå. Och noggrannhet. Noggrannhet är en dygd i livet. Inte ska ha någon mening i livet. Men jag kan lova er att när man minst anar det, ja, så behöver jag knappast påpeka vikten av närvaro på lektionen. Kom. Vad fan är det som händer? Max tog Lias krafter också. Va? Hade Lias krafter? Det var därför han var så rädd. Hans magi är på att vakna. Trähäxor kan styra och forma organisk materia. Vad snackar du om? Jag fattar ingenting. Han kan ändra sitt utseende. En kort stund kan han se ut som vem som helst. Gustav till exempel. Var är Anna-Karin? Hon gick före mig. Hon ser oss inte. Jag vill inte att hon ska se oss. Du vet hur det funkar. Har du fattat hela tiden? Ja, jag misstänkte det. Jag ville vänta lite. Jag trodde du var för stark för mig. Säg vilka de andra är. Men Anna-Karin, det blir inte bättre. Alla blir bara ännu dummare.
Ännu slöare. Ännu ondare. Du vet att livet är ett helvete. Du vet hur ont det gör varje dag. Det blir bara värre. Jag gjorde Rebecka och Elias en tjänst. Jag gör dig en tjänst. Tjejerna egentligen för dig. Ni är väl inte ens vänner? Det är sen första gången jag såg dig. Varför hjälper du demonerna? Demonerna? Jag hjälper dem för att de har hjälpt mig. Jag var lika gammal som du när de kom till mig. De visade mig hur jag kunde ge igen. De har aldrig svikit mig. Men de vill ju förstöra hela världen. Jag vet vad de vill göra. Jag vet också vad jag kommer få. Du hör inte hemma i Engelsfors. Du hör inte hemma i den här världen. Men det finns andra världar. Vi kan få en helt egen värld. Du och jag. För att vi hör ihop. Säg att du älskar mig. Säg att vi hör ihop.
Säg det. Snälla, säg det. Säg det. Säg det. Säg det. Nej. Jag har ihop med dem. Fan, vad som hände? Sov ni inte? Röken. Jag bröt välsignelsen. Har vi räddat världen nu? Känns inte så. Ja, det ser ju kliniskt rent ut. Det är ju egentligen fantastiskt. Jag började hur det var igen. Jag känner ju knappt igen sig. Alltså. Slut, eller? Nej, vi är fortfarande ihop. Jag tänkte flytta hem igen. Ja, då måste det vara några regler här. För Micke. Tack för att du kunde stanna kvar. Mina överordnare har kallat mig till Stockholm över sommaren. Men jag kommer tillbaka i höst. Jag kommer inte berätta för ordet om vad som hände i matsalen.
Rådet har stora arkiv. Jag ska gå igenom dem grundligt. Det måste finnas något mer utvalda där. Och om din magi. Vi måste förbereda oss. Det här var nog bara början. I know. Max ligger fortfarande i koma, bara så du vet. Bra. Jag tror vi kan lita på henne. Du behöver inte hata dig själv för att du var kär i honom. Du visste ingenting. Du kan läsa tankar. Men varför har du inte sagt något? Vad fan tror du? Men du kunde ju ha hjälpt oss. Tror du inte att jag försökte? Det funkar bara ibland. Nästan inte vill att du ska göra det. Gustav hade jämt så mycket skuldkänslor. Därför är jag så säker på att det var han. Du måste berätta för de andra. Jag vet. Det känns som att jag borde ha fattat det mycket tidigare. Du är verkligen inte så smart som alla tror. Tror ni att de är här nu? Nej. De är där de ska vara. Och det är vi med. Thank you.
pick of the woods and the shimmering glare. The moon up above lights up the air with the blood red moon brings. Could you come with no surprise to a place with a meaning all of you understand? A gathering six all in each other's hands. The willow tip sings as to offer us advice. Won't you stand without fear? Under the blood red moon.